säger om den här matchen då? Jag tycker att vi inleder väldigt starkt och att vi verkligen utnyttjar deras ytor de släpper till oss. Det känns som att jag har jättemycket ytor på kanten och att vi kan hitta bra kombinationsspel där och känns pigga. Sen är det ett skickligt lag vi möter. De är spelskickliga, de är duktiga på små ytor, så att det blir tufft och jag tror väl att vi kanske blir lite trötta i andra halvlek och får tufft att få till pressen och då öppnas det hål. Så ja, ett skickligt Spanien vi möter. Vi är runt ganska bra där på högerkanten. Petra pratar mycket och efterfrågat det här en mot en duellspelet. Hur tycker du att det funkar för dig idag? Nej, men jag känner mig pigg och jag känner mig verkligen i en bra form, i en bra fysisk form, och då är det lättare att göra sin en mot en, och det är något jag verkligen gillar, så att, att vi har börjat med det känns jättekul för en egen del, för att det känns som att jag får ut mycket av mina bästa egenskaper, så det är klart jag alltid vill göra mål och assist och hjälpa laget med poäng, men jag känner ändå att jag kom till bra lägen idag. Ja, jag gillar den rollen. Jag är ju en offensiv wingback, så att det är klart att jag måste lära mig det defensiva också. Det är väl mitt pressspel som är min största och bästa egenskap i försvarsspelet. Men ja, det gäller att jobba på huvudspelet och många bollar bakom. Men ja, jag känner ändå att jag är en bra fysisk form, att jag klarar av den positionen. Du är också lindad, är det någon fara? Nej, det är bara säkerhet. Jag har trott att de ska vara lite sårade i och med att de här 15 spelarna har strejkat. Märktes det av någonting för er där ute eller vad? Jag tror inte vi tänkte så mycket på det egentligen, utan vi ville få igång våra spel. Men det är klart att mycket av det de står för ser man, även fast de andra spelare tycker att de är otroligt spelskickligt lag och vill passa sig igenom vårt försvar. Så att, det är mycket liknande, även fast det är olika spelare. Så att, ja, jag tänkte inte så mycket på det. Hur